Ja. Jag vet inte riktigt hur jag ska berätta det här. Men det var något jag hittade igår som gjorde mig ganska upprörd. Jag har inte lyft på manen här på Nicke, för jag har inte velat kränka honom. Men så tänkte jag, det var så kladdigt där och skitigt, så då gjorde jag det ändå. Håll i eller? Någon form av streckkod med siffror och grejer. Han är registrerad. Va? Det kliar. Ja, tänk om vi också var registrerade. Jag menar, då skulle de ju veta allt. Va, det kliar. Ser du vad det är här? Det kliar som 17 gör det. Det hade ju varit, tänk om det var så liksom. Va? Då hade de vetat var vi är hela tiden. Kanske överallt. Jag menar, registrerar de hästar så kan du registrera katter. Han kanske har ett mikrochip inopererat i nacken. Vad vet jag? Någon följer varje steg han tar. Eller är det därför de vill att vi ska rida då? För att de ska veta var vi är någonstans. För de kan ju inte registrera människor heller. Det kliar här. Kan ni se vad det är där? Oj då. Jag måste fixa det här.